på det här, Jesse. Long inception. Det var en Asienresa. Jag slipper köra bil, jag har kört bil. Skit. Oh my god. Oh my god, two Chinese in the back. Excuse us. Ni hao. Vietnam. Vietnam. Har du också höra? Ja, här bor Sara. I drive. Jag tror alltså den är... Men jag också tror jag. Så nu ska vi käka lunch. Hallå. Vi är i Stomsjö. Ja. Det ligger ingen aning. Norrköping. Mellan Norrköping och Nyköping. Exakt. Någonstans. Det var ett bäcka sen. Så det här är nu på ett typ som Ikea fast fancy. Oh yes, please. Do me a squirt. A squirt. Squirt, squirt. Thank you for my dry hands. Well, jag betalar jag... min kyrkoavgift. Same. Oskar gör också så fint. Ja, men det är bra. Madeline, var är vi nu? Ullared. Hotellet. Nej, Vandrahemmet. Ja. Becka, du kanske ska stänga din ljus. Oj, oh, just det. Thank you. Här är badrummet. Nu är vi framme i Ullared. Ullared. Och här är this, the one, en av hotellrummet. Ja. Här är Becka och hennes baguette. En Sarah, en Madeline, en Jessie som sprayar bort fotsvetten i sina fötter, socker. Skor! Ja, tyvärr har jag inte sen spelat. Sweaty feet from Sweden. Mina fötter. Det var för min skull sen. Här var bil. Hej, vlog inception. Vårt hotell. Vår bil var hyrt i Gävle för det är mycket billigare i Gävle. Please. It was expensive in Stockholm. Så vi körde i Gävle. Den här bilen var nice. Nu ska vi äta middag och vi ska på kebabhouse/wokhouse Ullared som har asiatisk buffé, sushi, woknudlar, sallad, men de har även pizza, kebab, sallad och falafel. Och på ovanvåg har de kondomeriet. Där har de glädje, humor och erotik. Jag vill den här männen. Tack för din bra man. Oh my god. Vad kom med snabbt. Vad gud. Man hade han splittar. Vad då? Hur ser det ut? Jag var lite sugen på att springa in och köpa mer saker. Men jag är ganska nöjd. Men jag skulle nog vilja köpa de här båtarna. Så nu filmar jag. En sekund till. Ice cream. Great job. Ja, det är skönt. Nu går vi. Här går vi. Fy fan. Här har jag spenderat mycket pengar. We will again. Jag sprider lite för det, men... Ska vi handla lite mera? Ja. Fy fan. Vad är det för ljus? I actually can't see shit. Vi måste zooma. Nej, jag tror det börjar bredvid. Här. Det här. Reklam för Norrlands karamell. Vi har ju vår ena solartist här. Becka Nilsson. Det här är Emil, våran bil. Åh, oh, hur är Emil? Det här är säkert rätt. Ja, vad var jag nog och bryr dig.
Ja, du ska lyfta kring. Uppe på lampis bara sväng. Men alla säger för ingenting. Men ändå ritar, här kan du flyta. Ja, men det är ju... Wrong inception? Jag har inte kollat på det länge. Jag har inte kollat på det länge. Åh, ful. Oh my god. Jag ska säga.